Ska vi ta något mer exempel? Det här kan vi ta. Ni har hört att det blir sagt öga för öga, tand för tand. Men jag säger, värd er inte mot det onda. Nej, om någon slår dig på högra kinden så vänd också den andra mot honom. Det här är också ett citat. Öga för öga, tand för tand. Vad betyder det? Vad är den bokstavliga innebörden? Öga för öga, tand. Något förslag? Det du talar med för. Ja. Så om jag vållar dig en skada. Jag är lite drastisk. Jag sparkar av dig din vänster smalben. Då kan du hänvisa det här. Öga för öga, tand för tand. Så då går du fram och så sparkar du den andra gör på ditt inrådan. Sparkas min vänstra smalben. Men du får inte ta det högra. Det här är viktigare för mig. Höger fot är viktigare för mig. Så det får du inte ta. Vänstra, lika för lika. Va? Du får inte ta låret. Inte lårbenet. Lika ska det vara. Och du ska inte ta något ben i foten. Eller sådär. Exakt lika för lika. Ja. Blir du gladare då? Har sinnesfriden infunnit sig då? Ja, nu talar vi inte om dig. Nu tar vi bara exempel. Är det så att sinnesfriden infinner sig hos oss människor när vi har fått tagit hämnd? Lika för lika. Så vi har varit schyssta, vi har inte tagit mer, inte mindre. Men då mår vi bra igen. Hämnden är Gud. Eller? Historiskt sett har jag aldrig löst några problem. Aldrig löst några problem. Och det finns fortfarande spänning kvar. Finns en spänning kvar. Och ärligt talat, vem blir gladare här inne? Alltså, då har vi problem. Han fick likadant, det var rätt åt den gick som gick. Eller, alltså mår man bra då? Mår man verkligen bra där inne om man känner det så? Är det verkligen ett ideal som Jesus skulle liksom tycka? På Jesu tid fanns en diskussion. Saddukeerna, de resonerade precis så här. Fariséerna sa där, kan inte läsa innantill. Ni har ju totalt fel. Det står ju inte att ni har rätt att hämnas. Det står ju tvärtom. Så här. Hur läser ni egentligen? Fariséerna. Ser ni inte att det står att om jag slår dig, ta samma exempel nu, jag sparkar av dig ditt vänstra knä, så står det i texten att jag ska gottgöra dig för motsvarande lidande och arbetsförnöjelse. Motsvarande förlust som jag har åsagt, så säger texten inte till dig att du ska hämnas, utan den talar ju till mig. Var nu schysst, Göran. Försök inte ta dig ur den här situationen där du inte är rädd för dig. Se till att du kompenserar rimligt. Motsvarande, hur man nu värderar det, jag vet inte hur man person, men motsvarande, du får ett får eller ett par, eller en get eller någonting, va? Det kanske är värt mer. Det beror på vilket jobb du har förresten. Alltså då är texten riktad för den som har vållat skadan. Det är någonting helt annat än att det är riktat till den som har blivit utsatt för skadan som har rätt att ta hämnd. Är ni med på det? Eller tycker ni att jag bara krånglar till det? Alltså då är det riktat till var rättfärdig, var rättvis, var schysst mot den du har vållat någonting åt. Alltså där har vi ett exempel på hur det fanns i Jesus samtidigt olika tolkningar av Moses. Vem har rätt? Nu säger Jesus så här.
Värjer inte mot det onda. Nej, du ska inte ta. Du ska inte ge dig på den som har vållat dig någonting. Värjer inte mot det onda. Ge inte tillbaka. Om någon slår dig på din högra kind. Hur går det till? Om man ska slå Andreas på din högra, det är den där, det är min vänstra. Hur gör man det? Alltså det blir baksidan. Det är en skylft. Jag talar om norrmannen som skymfade skidåkaren här. Vad var det? Ja, men det är bagatellen mot om jag går fram och drar dig så här. Hur reagerar du då, Andreas? Då hoppar du upp och så drar du knytnäven. Och då säger Jesus, sätt fram det vänstra och så står jag och tar med. Alltså då visar det, då har man ett sinnelag där man står över oförrätter. Du har en innersida som är så stark som man inte ens har behovet att ge igen eller kräva sin rätt. Ja, det är rätt. Ibland så kan det vara så att man har en träta om någonting. Så är det verkligen. Märkte att det här är rätt. Alltså den som är befriad ifrån all rätt. Befriad ifrån att kräva sin rätt. Funkar det här i samhället? Nej. Funkar det i församlingen? Det är det Jesus säger. Det är lärjungarna som har kan förvänta detta sinnelag från. Varför? De har ju fått Guds ande. De lever i Kristuslivet. Kan man bygga ett samhälle på det här? Ja, i det messianska tiden då kommer det att fungera. Men inte i vår tid. Ska vi inte ha höga ideal då? Jo, det är just det. Det här är lagarna, spelreglerna som gäller i församlingen. Orkar vi med tredje exempel? Jesus går alltså inte mot Moses, men han ger den sanna innebörden utan det Moses säger. Han talar om insidan, sinnelaget. Ibland har vi hört det som om judar inte bryr sig om sinnelaget, utan det var bara utsidan. Nu förstår vi ju hur felaktig den undervisningen är. Jesus anknyter till ett sätt att resonera som alla känner till. Men han talar om vad ribban ligger, lite annorlunda än vad många andra gör. Ni har hört att det blir sagt, du ska älska din nästa och hata din fiende. Vad står det i Bibeln att man ska hata sin fiende? Det står ingenstans. Men att du ska älska din nästa, det står det. Det är i 3 Mosebok 19:34. Älska din nästa som dig själv. Ja, men var inte det Jesus som sa det? Ja, han citerar ju Moses. Dubbla kärleksbudet, älska din nästa som dig själv. Ja, det är Moses det. Den undervisningen knyter ju Jesus an till. Den finns ju redan. Han bejakar den. Men däremot har då folk hört ett uttryck om att man skulle, det finns ett berättigande att hata sin fiende. Men det står alltså inte i Bibeln. Däremot kan man hitta det i Koran-texterna. Med den här gruppen judar som finns i Röda havet. Det är det närmaste man kommer. För de menar så här att de som är avfälliga, de som lever i revolt mot Gud, de har gjort sig till Guds fiender, de handlar emot honom, de har Gud som sin fiende, de vill ha det så. Och då måste vi tala om sig själva, vi som är fromma och rättfärdiga, som vill leva efter Guds vilja, då måste vi ha samma inställning som Gud har, som hatar synden, de som gör så. Därifrån kommer antagligen det här uttrycket att hata sin fiende. Men Jesus säger, hata era fiender och be
för dem som förlåt mig. Det var väl bra. Nu har ni bevisat att ni inte sover. Älska era fiender och be för dem som förföljer er. Och här är ett av de få uttrycken som man inte hittar paralleller till i Jesu undervisning i jämförelse med den judiska samtiden. Att älska sina fiender, det har man inte hittat någon annan text. Annars är det spårat allt, i princip allting. Och det är inte annat att vänta. Eftersom Gud har uppenbarat sin vilja framförallt genom Moses. Och sen har vi alla utläggningar i Psaltaren och i profeterna och så vidare. Det är förklaringar utav Toran, utav Guds uppenbarelse i Sinai. Och eftersom Jesus är i harmoni med det så vore det ju konstigt om han skulle vara i konflikt. De lever ju i harmoni, självklart. Jesus var ju med och gav skriften en gång. Det är klart att han inte kommer i konflikt med sig själv. Ja, men hur är det med sabbaten då? Var det inte så att Jesus avbröt sabbaten? Den där gången uppe i Galileen, ungefär så här års, när vetet börjar mogna, strax före påsken, det är lite tidigt där, men snart så. Då gick Jesus, står det, genom en åker. Och lärjungarna gick efter och så gjorde de där som barn. Man repar axeln. Låter fingrarna gå genom åkern. Och sen så har man har tröskat lite grann. Va? Eller skördat, sen tröskar man. Och sen blåser man agnarna. Och sen har man kornen. Är det bara jag som har varit med där? Och sen har man 30 sekunder stund. Det här var en sabbat. Och då står det fariseer som såg detta och kritiserar Jesus. Hur kan du tillåta dina lärjungar göra så här? Tydligen så var inte de övriga judarna i Galileen hade inga synpunkter. För de var inte alls något konstigt. Men fariseerna kritiserar Jesus. Så ska man vara observant på. Vem är det som kritiserar? Varför? Det är skillnad nämligen på hur man tolkar skriften om man var vanliga fromma inom citationstecken i Galileen. Och det var väldigt fromt. En del menar att de var till och med mer fromma i Galileen än i Judeen. Men de var inte fariseer. Fariseerna var ju en liten gruppering. Det var några tusen medlemmar. Och den teologiska traditionen var i och för sig ganska stark. Men den var dock ändå begränsad. Och den hade inget folkligt genomslag. Fariseerna kritiserar Jesus. Och varför det då? Jo, de skördar och tröskar. Och sånt var inte tillåtet att göra på sabbaten. Och vad svarar Jesus då? Säger han där, nu gäller inte Moses längre. Ni får göra som ni vill med sabbaten. Det kan ni ha eller mista. Det gör han inte. Men han vänder sig emot deras tolkning och tillämpning av den. Han kommer aldrig på tanken att han ifrågasätter sabbatens giltighet för judar. Men däremot fariseernas tillämpning.